Kom här då, kom. Låt honom springa ut. Är det en hund eller? Nej. Smartare än... Jag tror han har fastnat i väggen säkert. Vänta lite, så här. Kom här då. Akta dig. Du börjar skjuta av dig en jävla bössa för att du ska reagera. Undan när du borde han springa ut. Det där lite slöseri på mig. Nej. Han är efterbliven, han kommer ju inte. Nej,